men blir det någon fika eller blir det inte någon fika? Vad väntar ni på? Servera kaffet nu. Och glöm inte småkakorna. Nu ska jag vara tyst. Att jag är upptagen. Jaha, men gud, nu fattar jag. Det är ju konst. Ja. Ah. Vad är konst? En bok för folk som undrar. Undrar vad då? Ja, vad som är konst.